Jag heter Payam Khalili och jobbar som specialistläkare på hjärt- och akutmedicinkliniken i Karlstad. I den här korta videon vill jag presentera en produkt som vi har tagit fram för att minska smittspridning inom sjukvården och därmed minska vårdrelaterade infektioner. Munspatlar används idag för att undersöka patienterna i munnen med. Det finns ett flertal problem med hantering av dessa spatlar. För det första så hittar man dem aldrig inne på undersökningsrummet. För andra så är de framställda i en plastmugg och när man ska ta upp en spatel så vidrör man flera andra och därmed finns risk att man smutsar ner dem. Det är också lätt att välta plastmuggen som de finns i. Spatelomaten är en rostfri behållare som är vägghängd och som är lätt att hålla ren. Genom att den är vägghängd så frigör man andra ytor som blir lättare att hålla rena. Tack vare att den är helt i rostfritt så kan man köra den i diskmaskin, man kan sprita av den och dessutom så har den extremt lång livstid. Man laddar den på det här sättet, stänger luckan och trycker ut en spatel åt gången. Jag tycker att spatlomaten är ett stort framsteg när det gäller hanteringen av träspatlar här inom vården. I början var det lite svårt för våra doktorer att hitta den. De förstod inte att den här lådan på väggen var spatulomaten. Men nu när de har upptäckt den så tycker de att den är bra. Den är lätt använd. Den är hygienisk mot hur vi hade det tidigare. Och den är lätt att rengöra, lätt att fylla på. Så tycker jag att den är snygg design och tar inte stor plats. Smidigt att ha den på väggen. Ja, det fungerar bra. Fördelarna med spatulomaten är att vi nu har en bestämd plats för alla spatlar. Tidigare så hade vi spatlarna på vårdrummen och eventuellt kunde de också vara slut där. Och då fick man gå till nästa rum. Nu vet vi vart spatlarna finns och vi vet också att de inte är kontaminerade med bakterier. De som stod på bänken, de såg man i varje fall om att du har en spatel. Men nackdelen med det är att vi välter ut dem lika ofta som vi inte välter ut dem. Och sen skulle jag vilja se hur den botten på den plastmuggen ser ut vad gäller bakterier och annat otäckt som ramlar ner där. Fler och fler vårdcentraler, sjukhusavdelningar och akutmottagningar skaffar nu spatulomater för att öka sin hygieniska standard. Du är varmt välkommen att kontakta oss för en beställning eller för mer information. Tveka inte. Kontakta oss redan idag på info@consalus.se.